Hej och välkomna till det här lilla förtydligandet och bonusgenomgången av hur ni kan lösa slutuppgiften. Vi har höjt svårighetsgraden på den något lite sedan tidigare kurstillfällen och därför känner vi det att det är schysstast att också ge lite mer tips om hur man kan lösa den på ett bra sätt. Överlag så är det samma tekniker vi använt oss av i tidigare föreläsningar, så det är egentligen inget nytt. Utan det är mer hur man kan tänka och lägga upp det här för att få en bra och okej lösning. Och här ser vi en grov skiss, ett grovt upplägg på hur man kan arbeta med den här eller hur vi tänkt oss det. Vi har här vår huvudscen. Vi har två movieclips, dels den här poängräknaren. Och dels vår frågeruta som vi har gjort kraftigt förenklad den här gången. Poängräknaren är bara ett movieclip som vi har lagt in en sån här poängvisare i. Och det som är bra att komma ihåg här det är att 0 poäng har vi på bildruta 1. 1 poäng har vi på bildruta 2 och så vidare. Och så har jag också ett action script som så här stopp här precis i början så att vi inte bara bläddrar igenom den. I vår questions, eller i frågemovieclipet, så har vi i mitt fall 3 frågor. Ni kan ha några fler i er uppgift. Och en bildruta för man har misslyckats, om man inte har tillräckligt många rätt. Och en om man har lyckats och i mitt fall har alla rätt. Eller hur många jag nu vill ha det på som så att säga. Var gång jag svarar rätt, i det här fallet som markeras av plustecknet, så ökas den här med ett steg. Svarar jag fel så bara jag går vidare till nästa fråga, men den här ökas inte med ett steg. Och jag tänkte arbeta med det inne i den här questions movie-klippet. Och så går vi in i våra actions här och ser hur det kan se ut. Ni ser att jag har förberett lite grann redan och har kopplat funktioner till de här två knapparna. Och allt det här känner ni igen sedan tidigare, det är vanliga händelsehanterare. Så, vad vill jag ska hända när jag klickar på rätt svar? Vi börjar med det enkla först. Jag vill ju att jag ska gå till nästa fråga. Och det är kommandot next frame, precis som vanligt. Men sen vill jag också att mitt räknar-movie-klipp går fram ett steg. Och då är frågan hur jag kan nå det. Och då har vi också beskrivit i en tidigare föreläsning hur man kan prata med movieclips. Mellan movieclips så att säga. Finns bland annat i förra modulen och tog upp en del om det. Så jag skriver här root as movieclip. iCounter och det är det jag har döpt min räknare till. Och låter den hoppa fram ett steg. Och det motsvaras då att jag har fått ett poäng. Jag har svarat rätt på en fråga. Och sen hoppar jag vidare till nästa fråga. Har jag svarat fel så ska jag bara hoppa fram en bildruta. Så att på det här sättet så styr jag nu hur många poäng jag får. På det sättet så kan jag räkna mina poäng. Och där skriver jag då på bildruta 1. Men det ser likadant ut på bildruta 2. Åtminstone på bildruta 2. Som jag har här. Och då kan jag vara så fiffig att jag sparar kod. Eller så att jag återanvänder koden. Eller rätt sagt, jag återanvänder de här funktionerna, addScore och noScore. För Flash minns dem. Så att när jag går till bildruta 2 så minns jag de här metoderna. Och det räcker alltså att jag kopplar ihop knappen med respektive funktion. Jag behöver inte skriva dem igen här. Så, knapp 2, eller frågeruta 2 ser exakt likadan ut. Frågeruta 3 då blir lite mer komplicerad. För här ska jag bestämma mig för, beroende på hur många rätt jag har, så ska jag gå till olika bildrutor. Så då får jag göra nya funktioner. Och de kommer att se i princip identiska ut båda två. Och om jag först formulerar det på vanlig svenska, eller i mitt fall vanlig skånska, så säger jag alltså att om den här poängbildräknaren har kommit eller är mindre än en viss bildruta, eller alltså att jag har mindre antal poäng i ett visst värde, så ska jag gå till den sura gubben
Har jag mer ska jag gå till en glad gubbe. Och då finns det ett kommando som heter just if. Och då har vi också nämnt i den här bonusföreläsningen på modul 7. Om, och så vill jag då anropa min räknare. Och använda ett kommando som heter current frame. Så om den nuvarande bildrutan i min iCounter movie clip, om det är mindre än ett visst värde, om det är mindre än 4 exempelvis, motsvarar 3 poäng, så ska jag göra någonting. Och det jag ska göra då, det är att gå till den bildruta som har den sura gubben. Som jag råkar veta är bildruta 4 i det här fallet. Så om vi har mindre än 4 poäng och då har jag glömt en parentes här, ser jag. Så ska jag gå till bildruta 4. Annars, det vill säga else på engelska, så ska jag gå till bildruta 5. Och sen så gör jag samma sak i den här om jag skulle svara fel. Enda skillnaden är att jag inte vill lägga till något nytt poäng eftersom jag har svarat fel. Och nu ska det fungera som det är tänkt. Dock har jag en liten finess till om ni känner att ni är trygga med det här. Ni ser här, den här koden och den här koden är identisk. Och då är det onödigt för mig att skriva all den här koden om och om igen. Visst, jag kan kopiera den, men om jag måste ändra någonting här exempelvis, så måste jag ändra den på flera ställen. Som jag plockar bort den lite grann och skapar istället en ny funktion. Som jag kan få döpa till checkscore. Nu har jag en ny funktion här. Och så drar jag in den koden här istället. Nu har jag 3 funktioner här. Och den här sista funktionen, checkscore, det är den som kontrollerar poängen och skickar oss till den glada eller den sura gubben. Och sen måste jag kalla på den också. I mina respektive funktioner. Så att istället för att skriva all den här koden i varje funktion här, så skriver jag bara koden en gång. Kallar det här blocket för checkscore. Och så genom att bara skriva checkscore så här, så körs all den här koden istället. Det här sista var lite grann överkurs. Var ni inte med på det så ignorera det. Det är inte så viktigt. Det viktiga är den här if-satsen. Och den kan ni som sagt lika gärna skriva för sig själv. I respektive funktion. Och om jag bara provar det här för att se hur det fungerar. Så sen när jag trycker på rätt så när jag utsvarar så räknas poängen upp. Trycker på fel så räknas inte poängen upp. Och nu fick jag bara 2 poäng så får jag en sur gubbe. Och gör en test igen och svarar alla rätt. 2, 3 poäng och då får jag en glad gubbe. Så någonting sånt har vi tänkt oss att ni kan strukturera upp den här uppgiften. Och som ni säger, egentligen så är det inget nytt vi kommer med här. Utan allt det här vi visar här, har ni använt det tidigare eller har ni sett i tidigare moduler. Det svåra är bara det här att koppla ihop det på rätt sätt. Att liksom tänka lite grann utanför boxen att okej, om jag ska räkna poäng, då kan jag göra det som ett movieklipp. Och sen ska jag bara då styra movieklippet på något sätt. Men jag tror inte det ska vara några problem för er. Så jag önskar er nu lycka till med det här och så ser jag fram emot era resultat om ett par veckor.